En personbil började brinna på passagerarfärjan Pearl of Scandinavia på onsdagsmorgonen. Fartyget med 642 personer ombord var på väg från Oslo till Köpenhamn när branden startade i höjd med kullen norr om Höganäs. Flera räddningsbåtar, bland annat från sjöräddningssällskapet i Höganäs, kom snabbt till platsen. En styrka från räddningstjänsten vinschades ner från en helikopter och sedan branden släckts kunde färjan fortsätta sin färd mot Köpenhamn för egen maskin. Inga personer skadades i samband med händelsen.